Hej allihopa! Nu börjar vi här då, ska vi se. Vad har jag i mina garage? Vad har jag för bilar? Bilar, folk vill veta vad jag har för bilar. I mitt garage. I mina garage och hus och grejer. Och lägenheter, mina lägenhetsgarage och husgarage. Och folk vill veta vad jag har för bilar i GTA Online. Jag börjar med att använda min Truster hat, flyga runt till alla olika garage. Och det blir olika videos. Så jag stänger av mitt i. Stänger av när jag flyger. Om jag går in här i Eclipse Towers. Eclipse Towers. Vi kan börja här då, i Eclipse Towers. Penthouse ut. Och här har vi. Vi börjar med den här run Shebreck. Hej! Här. Det är papp, skivor och grejer. Ja. Här är en svår att finna. Har jag en här för vad heter den? Fagiola eller vad heter den? Fagaloa. Fagaloa. Den här. Den ser så här. Har jag en. Har jag en. Hustler. Det är kul för folk att veta. Folk vill veta vad jag har för bilar. Mina glas. Har vi en. Frankenstein. Här har vi den här Lurcher. Här har vi den här. Vi måste se, här har vi cyklar också. Här rosa BMX. Rosa BMX. Den blåa har hittat. Den gråa finns där. Lätt att hitta. Blåa har hittat. Och den rosa har jag köpt. Rosa. Det är mycket som jag har köpt. Det är mycket. Så har vi den här. Bilen som används i high setupen. Casco. Man ska åka och hämta. Har den här roliga saken. Roliga Faggy mod här. Rolig vad som är. Här köpte jag igår. Vapid. Rätt sin. Köpte igår. På rea. Det kan man bra ha någonting. Det var mitt garage. Eclipse Towers. Jag ska filma alla garage. Vi har. Ta den här för mig. Oj, sorry! Nu kan jag hoppa på den. Sorry! Nu tar vi av. Flyger till nästa. Gosh. Fan, jag slår också!